Jag heter Christer Holmgren och är vice ordförande i arkivnämnden. Och jag representerar som sagt Moderaterna och arkivnämnden för Västra Götalandsregionen i Göteborgs stad, som det officiella namnet heter. Den bildades 1999, så är jag ganska ung. Och vi har ett avtal mellan regionen och oss som till exempel talar om hur platserna i styrelsen ska fördelas. De är väldigt demokratiskt ordnade, 50-50, och vi byter ordförande inför varje mandatperiod. Ja, den naturliga frågan man ställer sig när man får frågan om man vill ta ett uppdrag, det är: vad kan jag med området? Vad kan jag bidra med? Och jag får väl erkänna att det som först då dök upp för mig, det var de här bruna lådorna. Och det har att göra med mitt jobb. Mina anställda, mina handläggare, de skulle placera avslutade ärenden i så här lådor, och så skulle vi i sinom tid skicka in dem, i laga tid skicka in dem till arkivet, för att de sedan skulle arkiveras där för framtiden. Och en annan kontakt med arkivet hade jag och mina chefskollegor när en tjänsteman från arkivet kom ut och lärde oss allt om inkommen handling och allmänna handlingar och hur man ska diarieföra. Så med den här kunskapen och med lite ytterligare research så kände jag att ja, jag kan nog ta det här uppdraget. Men jag får väl erkänna att jag förknippade inte arkivet med kultur. Ja, nu är det ju inte enbart sådana här meterlånga hyllor eller kilometerlånga hyllor som finns i arkivet. Det finns ju så mycket mer. Och som jag sa inledningsvis så är ju arkivet, eller regionen, bildad av tre gamla landsting och Göteborgs stad. Så regionen har ju inte många år på nacken, men det har ju de här länen och det har ju Göteborg. Så nytt och gammalt material möts. Till exempel nya sjukjournaler eller såna här gamla inbundna i vackra band. Ja, är det här kultur? Är detta kultur? Ja, jag ska inte fördjupa mig i begreppet. Det kan vi ta en diskussion om lite senare. Men det kanske kan vara intressant för en kulturhistoriskt intresserad att jämföra hur man skriver om en sjukdom, hur man beskriver en sjukdom, hur man gjorde då och hur man gör nu. Och kan hända är det väl så här att en sån här journal eller de här journalerna är intressanta mest för den här som studerar medicin. Men som sagt, det kan ju finnas kulturhistoria i det här också. Man har ju möjlighet att jämföra språkbruk och man kan jämföra hur man såg på en åkomma då och nu. Ja, nu är det ju inte enbart sådana här lådor och böcker som finns på våra hyllor. Den här tyckte jag var intressant. Jag vet inte om ni ser, det står Stora Teatern och Göteborgs Operan på den här. Och den är lite grann också det här med dåtid och nutid och det som gör det här möjligt och det vi ska tala om senare, Digikult. Det här är alltså ett band från Stora Teatern och det här är väl ett något verk, någon operaverk som har spelats och som har spelat in. Och det är klart att om någon skulle vilja återuppliva minnet från en operaföreställning, ja, då kan man vända sig till arkivet och åtminstone få lyssna på det musikaktigt. Jag vill erkänna det att jag vände mig till Bo Thalén för ett tag sedan och sa att det skulle vara kul att återuppliva första operaföreställningen i Skandinavien. Jag har alltså en annan uppdrag också. Jag sitter som vice ordförande i Gotevent. Det är vi som tar hand om den här utarmade musikanterna som är ute och spelar. Det går ju bra för dem fortfarande, kan man säga. Men i alla fall så var det så här att jag råkade vara med och sjunga, stå bak i kören här och sjunga. Så jag sa att det skulle vara kul att höra hur det lät på Skandinavium. Och vips så fick Bo fram musiken då, för det fanns ju i arkivet. Man kan ha mycket glädje av det här arkivet. Okej, när Stora Teatern stängde så är det klart, då skickade man väl in alla sina samlingar, alla sina handlingar in till arkivet och nu finns det där. Och för den som då vill återuppliva minnet från hur det var då, så det är bara att vända sig till oss. Det här bandet rymmer väl inte ett helt operaverk, men jag förmodar och är ganska säker på att den här lilla USB-minnet gör det. Ja, och då närmar vi oss väl Digikult. För det som finns inspelat på bandet, det kan jag tagit vägen över en CD-skiva. Och sen så småningom fångas upp på ett USB-minne. Och för att göra det möjligt så måste man ju ha den senaste tekniken. Och då får den här bilden symbolisera detta. Och inte nog med det, vi måste ha väldigt duktiga medarbetare också som kan använda tekniken. Nu väljer jag alltså att visa bild på de här maskinerna och inte på någon medarbetare. Det kanske är mer schysst.
Ja, som ni vet, alla här som sitter här, så rymmer ju våra arkiv många skatter. Skatter som inte alla varit tillgängliga tidigare. Och museerna, då kan vi gå och titta på de samlingar som finns här. Men ett museum rymmer ju så mycket mer som i källarna. Jag förmodar att ni som jobbar här på museet kan berätta om alla tusentals samlingar som finns där nere. Och som nu inte är tillgängliga för ögat, men som tack vare digitaliseringen kommer fram till er, va? Och det är samma sak med arkivet. Det är inte den mest publika anläggningen vi har i stan. Men det är ändå så att det är några som är där och tittar. Men det kan ju bli mycket mer öppet. Och det blir det ju också tack vare digitaliseringen. Så det som finns i våra arkiv här, då, det är inte tillgängligt alltid för göteborgarna och västergötalänningarna. Västra Götalandsregionen har tagit fram det här dokumentet, den här samlingen, som heter Smart region Västra Götaland. Enklare, öppnare och effektivare och hållbart. Och så här står det där då. Detta dokumentet ska ses som ett, ja, ni kan ju läsa innantill, men jag läser ett regionalt förslag på vad lämpliga mål för arbetet med den digitala agendan för Västra Götaland kan vara. Och vad en lämplig strategi för att nå målen kan vara. Målgruppen för dokumentet är ledningspersoner i Västra Götalands län som är intresserade av att stödja utvecklingen av ett enklare, öppnare, effektivare och hållbart Västra Götaland genom att utnyttja digitaliseringsmöjligheter. Man siktar på ledningspersoner som ska ta hand om detta. Det är väl en bra ambition. Och så går vi vidare i det här 48-sidiga dokumentet och sitter vi det här då som kulturområdet i Västra Götaland. Och apropå vad Anna talade om, så det är lite intressant det här då med att i juni 2012 fastställde regionstyrelsen i Västra Götalandsregionen nya upphovsrättsliga riktlinjer för sina ABM-institutioner. Och riktlinjerna är ett resultat av ett 6 års samarbete mellan jurister och företrädare för ABM-sektorn. Så då försvårar man ju att det här är svåra saker att arbeta med. Men det viktiga är ju det här att de är utformade för att ta tillvara allmänhetens rätt till kulturarvet och möjliggöra digitalisering. Och just det här allmänhetens rätt till att ta tillvara kulturarvet är viktigt. Och man hänvisar också till den här konferensen, Digikult, vilket också är mycket bra. Va? Och sen är det väl för framtiden här då att se hur kan vi använda digitaliseringen då i de regionala biosalongerna. Kanske någon här som kan ge ett exempel på hur det här ska gå till. Visst är det intressanta möjligheter som finns genom detta. Ja, nu är jag tillbaka till de här lådorna igen då. Är de av intresse? Finns det någon kultur i de här? Ja, jag fick en sån här bild då. Den här är intressant, jag vet inte om ni kan se vad det står där. Men det är alltså någon som söker jobb som byråchef. Och då tänker man tänka på hur många byråchefer anställs idag. Det kan ju gå lite modig i de här titlarna som vi får i våra arbeten här då. Men jag tror inte man rekryterar byråchefer idag, och vi har väl byråsekreterare vad nu kan heta. Men det är sånt här som dyker upp här som kan vara av intresse. Och kanske man kan forska i hur nomenklaturen förändras över åren på våra jobb. Vad är det som styr den här förändringen? Kanske någon som kan berätta om det. Kanske det här är mer intressant. Det här är en räkning. Eller nej, jag tror det är pengar som skickas in här. För det är från till första fält- och gammalitetets medicus herr doktor Per Dubb i Göteborg. Så som Sahlgrenska sjukhusets föreståndare remitteras här jämte från Hallands lantränterje inflyter hemmans räntor till bemälte sjukhus. Och för år 1788 100 riksdaler och år 1787 101 riksdaler, 27 skillingar och 5 rundstycken specie. Och för det anhålles om kvittens. Hallands land räntor i den 4 januari 1790. Sånt här finns också. För väl erkänna, det visste inte jag när jag började mitt uppdrag i arkivet. Och ritningar, vackra ritningar. Så här, jag tycker det är, arkivet har givit ut en bok här som visar sådana här ritningar från förr. Det heter Landshövdingehus i Göteborg. De är väldigt vackra och det finns många lådor med sånt här vackert innehåll.
Ja, med hjälp av modern teknik så ska ju det här innehållet bli tillgängligt för alla. För en bred publik. Och nu tänker jag gå till vår hemsida. Nu ska vi se om tekniken fungerar. Jag stannar upp här lite grann då, för jag tycker att det här så bra visar vad det här med Digikult handlar om. För att ni ser den här lilla kopplingsgrejen som man ska använda till sin dator och som sedan visar på det kulturarv vi har. Rätt fyndigt tycker jag som våra tjänstemän har gjort det. Nu ska vi se när jag klickar här på den här. Hoppsan, det gick jag för långt här. Då kör vi upp den här bilden igen. Ska vi se om jag... tekniken funkar. Så, och tror du att jag kommer in på hemsidan och klickar här igen? Vi kan se. Nej, det gör jag inte. Jag saknar en liten pil här. Som jag har på min dator hemma. Ja, där hittar du den. Tack. Då klickar vi bara till den. Så, nu så. Så där ja, nu så. Tack. Och då var den här, jaha. Så ser den ut, och den här bilden plockade jag alltså här från startsidan här då. Och här står lite grann av det som jag har talat om. Och då kan man använda och plocka fram det som finns i arkiven genom att klicka på publikationer, så ska vi snabbt komma vidare. Och då möts vi av en ny vacker bild, och som ni ser här så är det en bild som kommer från Göteborg genom ritningar 2, en av de böcker som regionarkivet har givit ut. Och här kommer månadens arkivhandling strax upp. Och då kan man titta på Göteborgs motiv från förr. Det är väl någon göteborgare i salen som kan tycka det här är kul, va? Jag tycker det är så bra exempel på hur man kan använda då den moderna digitala tekniken för att plocka fram det som finns nere i våra källare. Vi har ju 2 arkiv här i regionen. Vi har ju ett här i Göteborg som har VT i Vänersborg. Moderns, snyggt, klimatvänligt arkiv. Och här finns ju väldigt mycket att plocka fram. Det viktiga är väl egentligen att tala om för allmänheten, nu talar jag om Göteborgs och regionperspektiv här då, att medvetandegöra folk om det här finns, den här möjligheten finns. Jag kan inte, jag får erkänna då, fast jag nu sitter som vice ordförande i arkivet här då, jag saknar den här möjligheten att bli vän med arkivet på Facebook, men det kommer väl, hoppas jag. Så att jag får, så det klickar till i min telefon varje gång det poppar upp någonting nytt där, för det är också en möjlighet då att presentera sitt material. Vi kommer nog få veta mer om detta, för i programmet så ser jag att Örebro är tydligen på framkant här då, och det ska bli spännande av flera skäl att få lyssna till detta. Så med detta så önskar jag den här konferensen lycka till, och jag ser med spänning fram emot fortsättningen här då. Vad kan vi göra med kulturen med hjälp av digitalisering? Tack för mig.